Tjena, Nico här. Jo, eh, det här är ett litet pressmeddelande jag skickar ut istället för att skriva. Så... Jag kommer komma med lite med information här nu. Viktig information. Shit. Nu är ni alldeles rädda. Vad kommer han säga? Kommer han säga att jag har hiv? Nej, jag kommer bara säga det att... Eh, jag kommer börja spela in från PS3 nu då min HDPVR är på väg. Shit, min andra ville bara spela in rött. Vilket skit. Riktigt skit. Så att det kommer komma lite Modern för två videos. Red Redemption videos. Mafia 2. Har jag planerat att göra. Jag har lite idéer. Här uppe. Det är ni. Det finns något där. Jag kan fördjupa mig lite i Red Redemption så kommer vi... Det kommer bli det som jag kommer satsa på allra mest. Uh, bara för det spelet kan man göra väldigt mycket i. Utan... Eller... Det kommer vara så att jag kommer arbeta med en annan kille. Som ni kommer lära känna i mina videos. Och det är Weepy Primax Pontus. Ni som känner mig just spelar kod med vet vem Weepy är. En jävligt bra kille. Uh, han och jag kommer att spela in uh, lite random videos på Red Redemption. Vi kommer att uh, slåss mot djur med knytnävar. Kolla vilka vi vinner mot. Och eh, vi kommer att visa lite taktiker vi använder när vi kör Gang Hideout. Eller som Weeper kommer på. Jag men mest bara latat mig bredvid. Och så och skrattat. Eh, Weeper kommer att visa sina grejer. gott Och vi kommer spela in lite Modern Warfare 2 videos också. Lite sniperlobbys tänkte jag skulle göra. Nichols sniper sniperlobbys. Inte några andra. Och där vill jag inte ha några skrikiga snorungar. För då hugger Shit. Eh, det var väl det jag ville säga mest om nytt då. Och sen... Eh, det jag också vill säga är att fortsätt skicka in eh, Nico Versis Spel. Inget rasistiskt, inget sexuellt. Jag, jag... Jag får inte... Får inte. Jag vill inte lägga upp sånt på min kanal för det, Visst, alltså jag tycker såna spel, visst det är kul, men det är ingenting som är... Jag vill inte ha skit. Jag är en jävla pussy. Shit alltså. Det, är... det jag tycker är kul, alltså pilsnerstripp, visst det är ett jävligt kul spel. Jag har sagt att jag ska spela in det, visst jag funderar på att göra det. Men vet, det kanske kommer upp imorgon, jag, jag vet inte. Sen får ni gärna komma med förslag på kod 4 videos, kod 2 videos. Och ni får gärna spela kod 4, kod 2 med mig. Bara höra av sig till mig. Så kan vi sitta och snacka headsetet. Det vore ju skitkul. Sitta och konver konversera med någon på riktigt. Förutom att ni sitter och lyssnar på mig här. Vilket är gay. Sitta och kolla på en kille som pratar i en webbkamera. Huuu, gay. Nej. Ja, äh, det var väl allt jag ville säga om äh, gammalt och nytt. Jag vill tacka alla mina fans. Tack så hemskt mycket. Fortsätt subscribea folk. Fortsätt gilla. Och ni som inte gillar, säg varför ni inte gillar. Tryck inte bara på inte gilla-knappen och gömmer er något dumt nick på något forum, annat forum. Säg varför ni inte tycker om det här. Säg. Skitbra. Ja, det var väl allt som jag ville säga här nu. Eh, ni får ha en jättebra helg. För det är onsdag idag. lilla lördag jag är inte full. Shit. Men eh, så får ni ha det bra. Så hörs vi av. Självklart. Ha det fint nu. Nico out.